Toralf Nilsson heter jag. Jobbar som administrativ direktör här i Huddinge kommun. Några utav er har jag kanske stött på i något sammanhang tidigare, och ni har lyssnat när jag har delat med mig utav våra erfarenheter. Men förhoppningsvis så finns det några nytillkomna lyssnare som då under en liten stund ska få ta del utav våra lärdomar från införandet av den här e-legitimationen som jag bär om halsen. Och min roll i det här är då att jag var projektägare för det projekt som jobbade med införandet av e-legitimationerna, och jag är också systemägare för att förvalta det här systemet nu. Roger pratade lite grann om det övergripande sammanhanget, och det är det jag vill ta min utgångspunkt i också då, va? Det handlar om visionen, vart vi vill, och det här handlar om att vara på pallen och vara en av de tre mest populära kommunerna att bo, besöka och verka i. Om vi bryter ner det lite grann så hamnar vi i kommunens målbild, som Roger också visade nyss. Och den innehåller ett antal element, och ett av dessa handlar om systematisk kvalitetsutveckling. Och det är det vi jobbar med hela tiden för att då kunna uppnå våra övergripande mål. Och där faller det här med digitalisering in som en del i detta. Vi har någonting som heter strategi för Huddinges väg in i e-samhället 2014 till 2019. Ja, det är väl någonstans på vägen fram till detta e-samhälle som redan naturligtvis är här och nu. Och vi inser att i viss mån så kanske verkligheten har sprungit förbi oss redan. Men det finns ändå ett antal bärande inriktningar i det här dokumentet som har varit en viktig utgångspunkt för varför vi överhuvudtaget ägnade oss åt det här. Den här strategin, en del av er har hemma i kommun, och ni vet liksom vad mängden av styrdokument som florerar i en kommun, och det här är ett av alla dessa som då är beslutat utav fullmäktige, och det ska då vara vägledande för samtliga nämnder inom kommunen. Strategin innehåller ett antal övergripande mål. Ett av dessa handlar om att vi ska kunna då samverka med övriga kommuner, myndigheter, landsting och privata aktörer. Och nu börjar vi närma oss det som är då kärnan i det här. Det finns ett antal styrande principer. En av dessa handlar om att det ska vara säkert då i den här samverkan. Det finns ett antal prioriterade insatsområden. Där lyfter fram samverkan återigen. Där finns informationshantering. Där finns gemensamma förutsättningar ur ett IT-perspektiv. Det är sådant som vi har sagt vi ska prioritera när vi jobbar med att förverkliga den här e-strategin. Om vi konkretiserar det än lite mer och tittar gärna på bakgrunden varför vi överhuvudtaget hamnade i det här med att ta fram en e-legitimation, så utgår det lite grann från kraven ovanifrån, från Datainspektionen, Socialstyrelsen, som ställer då krav på att vi ska kunna ha stark autorisering för hantering av känsliga personuppgifter. Vi har det här samarbetet inom Stockholms län där vi har tagit fram de här så kallade 16 principerna som också säger att vi ska kunna ha förmågan att utge elektroniska identiteter. Så någonstans i den här härande med e-strategin som ett bärande dokument, och de här kraven uppifrån och förväntan då att kunna utfärda elektroniska identiteter, så började vi en resa med en förstudie som Christer då höll i, där vi tittade på vad finns det då för olika möjligheter om man ska uppnå de här delarna. Också på statlig nivå så har regeringen pekat ut det här med digitalisering som väldigt viktigt. Roger berörde det nyss. Det finns ett antal olika områden som har bäring på det här, hur man då ska kunna samverka mellan myndigheter, som har varit en viktig utgångspunkt. Efter att ha gjort den här förstudien så bestämde vi oss då för att ja, vi ska gå vidare och vi ska ta fram ett eget smartcard att dela ut till våra medarbetare. Och vi gjorde en kartläggning där vi tittade på vilka skulle då kunna ha nytta av det här i den egna organisationen, och konstaterade att
Ja, i förlängningen så är det förmodligen flertalet. För en första tanke var, kan vi begränsa det här till ett fåtal medarbetare? Nej, vi konstaterar att någonstans i förlängningen så handlar det här om ungefär 2/3 av alla våra 6000 medarbetare som skulle kunna ha nytta av det här. Och då sa vi, men låt oss då se till att alla får en sån här e-tjänstelegitimation. Eller vid den tidpunkten så fanns det inte just e-tjänstelegitimation som begrepp, utan då var det här att ta fram ett smartcard som innehöll möjligheten till stark autentisering. Som då också skulle kunna ge möjlighet till flera andra positiva bieffekter. Det nämns några här, säkra utskrift och in- och utplacering och så vidare, digitala signaturer. Vi satte upp ett antal effektmål för det här projektet. Att vi då med tillit ska kunna samverka med andra. Att vi ska då leva upp till Datainspektionen och Socialstyrelsens krav. Att vi skulle få kontroll då på att endast behöriga personer får tillgång till systemadministration, och att vi skulle då på ett säkert sätt kunna identifiera medarbetarna via ett tjänstekort. Det var det vi ville uppnå med det här projektet. Och sen satte vi ett antal konkreta projektmål också, och de kan ni ta del av här. Och utifrån detta så drog vi sen igång projektet i sommaren 2014. När vi gjorde det så hade vi en förhoppning om att någonstans i början på 2015 så skulle vi vara klara. Så blev det absolut inte. Och jag tänkte berätta lite grann varför det inte blev så och vilka lärdomar man kan göra av detta. Och ni kan själva se här att det faktiska slutdatumet var i juni 2016, alltså drygt ett år senare än vi hade tänkt oss. Så att vägen dit var krokig, men nu har vi tagit oss i mål. Och då känns det ju bra att kunna få dela med sig lite grann av erfarenheterna. Det första vi gjorde där på höstkanten 2014, det var att vi började titta då på de här Sambis krav för tillitsnivå LOA 3. Och det var en utgångspunkt att vi skulle leva upp till det här. Och sen så fick vi börja titta på våra egna system. Vi har ett personaladministrativt system som heter Heroma. Där vi då har alla våra medarbetare registrerade, och det visade sig att där fanns en hel del att göra med detta register, därför att det var inte då vid den tidpunkten samkört med Skatteverket, vilket det numera är, vilket gjorde att så småningom så kunde vi upptäcka att alla hette inte det man trodde att de hette, därför att man hade skrivit in andra namn och det var ju en nyttig övning bara det, att få koll på vilka som vi de facto hade anställda i organisationen. Man kan ju, som sagt, om man drar det i förlängningen, tänka sig att det finns en del inbyggda risker att inte ha koll på vilka anställda man har. Så det var en positiv bieffekt. Och sen skulle vi naturligtvis anskaffa utrustning och så vidare för att kunna genomföra det här projektet. Under resans gång så visade sig också då, när vi hade diskussioner med Sambi kring det här, att det regelverk som vi skulle svara upp mot gällde inte bara Sambis regelverk, utan det gällde e-legitimationsnämndens regelverk också, som då någonstans under den här resan var under framtagande. Så vi jobbade delvis mot rörligt mål, får man säga. Så vi hade många och långa diskussioner både med Sambi och med e-legitimationsnämnden kring vad som då egentligen krävdes för att leva upp till att få utfärda svensk e-legitimation. Och vi gjorde ett första försök att lämna in en ansökan då sommaren 2015. Och sen utifrån det, så när vi fick återkoppling från e-legitimationsnämnden, så insåg vi att vi var inte fullt ut redo. Så att vi tog hem det här och gjorde ett omtag, och det dröjde ett antal månader innan vi hade klarat ut det här, att det var läge för att göra ett omtag. Och någonstans framåt, nu var jag en bild för snabb här, inser jag. Jo, som sagt var, det som skilde oss då åt när vi hade lämnat in den här ansökan var då att vi hade inte klarat ut att separera arbetsuppgifterna. Det finns krav på rollseparering.
Vilket betyder att det behövs många olika medarbetare som ska uppfylla de här rollerna. Vi hade då en PIN-kod som inte var tillfyllest. Vi hade ingen vid den tidpunkten som var informationssäkerhetsansvarig i kommunen. Vi hade inget ledningssystem kring informationssäkerhet. Och vi hade ingen tydlig uppföljning av de här olika riskområdena. Det var saker och ting som påpekades i dialogen med e-legitimationsnämnden. Men skam den som ger sig, så att i januari 2016 så gjorde vi då ett omtag i projektet. Vid den tidpunkten vi bytte också projektledare och bestämde oss för att verkligen gå metodiskt tillväga för att uppfylla de krav som finns. Vi gjorde ett pilotprojekt där vi då testade tekniken. Om man nu ska få ut det här till 6000 medarbetare så är det bra att man vet att det fungerar. Och då har vi något som heter kommunstyrelsens förvaltning där Christer och Roger och jag jobbar. Vi är ungefär 300 medarbetare och då tänkte vi att det kunde vara en lämplig grupp att testa på. Så att vi började med att ge ut kort till oss som då jobbade på kommunstyrelsens förvaltning och testade att tekniken de facto fungerade. Sedan så delade vi upp det här i ett par olika steg där vi då rullade ut till alla våra medarbetare och så småningom lämnade vi in en ny ansökan och den ingavs i mars 2016 och då visade det sig att då hade vi hunnit mogna som organisation och få på plats det vi behövde, vilket gjorde att vi den 20 maj blev stolta innehavare av Sveriges första utfärdarbevis då för svensk e-legitimation. Det som då har levererats är att i den här piloten närmare 300 kort och så småningom då 5000 medarbetare som fick kort under själva projekttiden. Vi har en omsättning, en personalomsättning som innebär att vi anställer ungefär 700 nya medarbetare om året. Det betyder att vi måste ha rutiner som innebär att så fort det kommer in nya medarbetare så måste de kunna få kort. Men det här var det som vi klarade av under själva projekttiden då fram till juni 2016. Vi nådde då alltså 78% av de anställda, för vi resonerade som så att det var ju inte så här tidskritiskt på det sättet att vi hann med allt inom projektet, utan då tänkte vi att då får de komma tillbaka till lite senare. Vi har haft ett antal utmaningar. Bland annat då att vi bytte projektledare under resans gång. Vi fick in en projektledare som då inte hade den här personliga erfarenheten kring IT och det var ett ganska komplext projekt. Det hade vi att hantera. Att vi inte då hade en specifik teknisk projektledare med i projektgruppen. Det här med nivån på rollsepareringen som jag nämnde tidigare. Att man behöver många olika roller för att förvalta ett sånt här system. Det ställer krav, inte bara det att man ska ha pekat ut en person utan man ska dessutom ha backup för folk kan bli sjuka om man ska ha semester och så vidare. Och då är det viktigt att man har en kedja så att inte den här utgivningen blir uppbromsad på grund av det. Vi hade under projekttiden utvecklat ett ganska starkt personberoende till Certessa som var konsult som jobbade nära oss då. I detta fantastiskt kunniga, men vi behövde ju då tillskansa oss den kunskapen så att vi själva kunde förvalta projektet. När vi skulle ge ut de här korten så hade vi då att förhålla oss till att våra medarbetare finns utspridda på ungefär 300 fysiska arbetsplatser runt om i kommunen. Och även om man kan tycka då med Norrlands mått så är allting nära i Huddinge. Men om man jobbar på en förskola i Vårby så är man väldigt sällan inne i centrala Huddinge. Och att då behöva ta sig till centrala Huddinge för att hämta upp sitt tjänstekort innebär ju i så fall att man behöver vara vikarie och så vidare. Så vi valde då att istället ambulera och åka runt och att då sätta upp en organisation för att ge ut kort i hela kommunen. Det var också en utmaning i sig att hitta platser och transportera utrustning och annat. Ja, vad
vad lär vi oss då utav detta? Jag har fått frågor från några andra kommuner vid några tillfällen här om man skulle ge sig in i det, och jag brukar säga det att är man en kommun som är mindre än Huddinge så tror jag inte man ska fundera på det här. Då finns det förmodligen smartare sätt att jobba fram det här. Man skulle ju kunna tänka sig att några kommuner gör det här tillsammans. Men just det här kraven på rollseparering gör att man behöver ha ett antal medarbetare som kan fylla dessa roller och med viss typ av kompetens. Det behöver ges en hög prioritet från ledningen därför att det krävs att det finns en god insikt om varför man gör det här i hela organisationen. Man måste kunna förmedla det på ett tydligt sätt, och det är viktigt att ledningen är engagerad. Ett sådant komplext projekt ställer höga krav på den som ska vara projektledare. Kanske inte att projektledaren som själv behöver ha all kunskap kring det tekniska, men däremot så behöver man vara väldigt vass projektledare och sen kompletteras av någon som kan de här teknikfrågorna. Och det är någonting som vi har lärt oss av det här projektet, tagit med oss i vår projektstyrningsmodell. Så numera när vi driver olika typer av utvecklingsprojekt som är IT-relaterade så försöker vi alltid eftersträva att vid sidan om själva projektledaren också ha en teknisk projektledare i organisationen. Att inte bli personberoende, att redan från början ha med sig detta när man planerar projektet. Att våga, att inse att allting behöver inte vara perfekt från första start, utan att man kan ha lite trial and error trots allt, annars så blir det svårt att ta sig fram. Tydlighet i kommunikationen, återigen, varför gör vi det här, hur ska det gå till? Att kommunicera med en så pass stor organisation som vi har ställer krav. Att säkerställa att man har fasta utgivningsplatser. Vi hade funderingar på ska vi ha flera fasta utgivningsplatser, men vi har ändå valt att enbart ha en utgivningsplats. Så det är centrala Huddinge, så de som är nyanställda nu i kommunen, de måste de facto minst ett tillfälle under sin anställning ta sig till huvudkontoret, om man säger som så, till kommunalhuset. Och där kan man få sin e-legitimation. Att säkerställa att man har en förvaltningsgrupp på plats i tid, och att den här överlämningen då från projektet till den förvaltningen, att det fungerar som det ska. Det är väl några av de rekommendationerna som vi vill skicka med oss. Nu är vi i den fasen att vi har projektet bakom oss. Vi har fått utfärda beviset. E-legitimationsnämnden har varit tillbaka och kontrollerat att det vi har sagt vi skulle göra har vi också gjort. Och fått gott betyg av det. I det här inbyggt att vi har också en revision. Så vi har externa revisorer som en gång om året reviderar vårt arbete. Och vi har en systemförvaltningsorganisation med tre olika nivåer då, där jag står som systemägare, och så finns det då en systemansvarig, och så finns det då en förvaltningsorganisation med en rad olika kompetenser dels på IT-sidan när det gäller olika saker kring själva systemet, och sen så finns det då på en funktion som jobbar med utgivningen, och där har vi då använt oss av det som vi kallar för kontorsservice och vår receptionspersonal som svarar för själva utgivningen. Nästa steg är ju att få mer nytta av kortet, för att än så länge vi uppfyller de kraven som e-legitimationsnämnden ställer på oss, men om vi går tillbaka till det bakomliggande skälet till att vi överhuvudtaget drog igång det här, så var det ju att vi skulle kunna samverka med andra, och den nyttan har vi i väldigt liten utsträckning kunnat ha hittills då, va? Vi hoppas fortfarande på att vi ska få den nyttan framöver, men det har gett oss en del interna nyttor, och flera interna nyttor ser vi framför oss, och vi jobbar med att beta av dem undan för undan. Men det första steget var ju då att säkerställa att vi hade en utgivningsprocess som levde upp till regelverket. Där är vi hamn. Här kan ni se på bilden en av våra medarbetare som står vid kopiatorn, och det är ju inte unikt, det kan man lösa på många olika sätt, men vi har ett projekt som pågår nu kring utskrift som tjänst, och tanken är ju då att
i framtiden, istället för att vi har 2000 kopiatorer eller skrivare, så ska vi då ha ett mer begränsat antal skrivare, och för att överhuvudtaget få någonting ut ur denna maskin så måste man då använda sitt kort. Och vad den dagen det gäller, då kan jag lova att då kommer alla medarbetare tycka att det här kortet är viktigt att bära. Vi har också satt oss för att man ska inte kunna logga in i sin dator utan det här kortet. Än så länge så är det en frivillig möjlighet att använda kortet för att logga in, men vi ser över möjligheterna att göra det obligatoriskt. Och på vissa av våra verksamheter, vi har till exempel någon ny skola, där delar man inte ut lösenord, utan där så säger man att det är det här kortet som gäller, och det är klart att då blir det ju väsentligt för att kunna använda sin dator. Vi har också redan nu möjligheten till inpassering. Vi håller på att titta på möjligheten att införa single sign-on, vilket gör att man istället för att ha 17 olika lösenord då kan nöja sig med att ha kortet. Och där håller vi på att beta av system efter system för att då kunna nyttja de funktioner som finns i kortet. Så att även om vi inte har uppnått de här externa möjligheterna kring federering ännu, så tycker vi att vi har fått mycket intern nytta, och mer kommer vi att få. Men det har haft ett ganska högt pris, så tillvida att vi har lagt ner rätt mycket resurser på att få det här på plats, och det krävs resurser för att vidmakthålla det. Så att det är möjligt att vi hade kunnat valt en annan väg när man ska vara efterklok, men nu har vi valt den här vägen och känner stolthet för att vi får vara utfärdare av svensk e-legitimation. Så att det var lite grann våra lärdomar. Om det är någon som har någon fråga kopplat till det här, så går det att ta de rent tekniska. Tittar jag på Christer, säkert du bättre svara på vad jag är, men finns det några mer generella frågor så kan vi fånga dem här och nu. Inte ännu, men kanske kommer. Hallå? Ja, hallå. Nu är det. Ja. Jag tänker på, nu har ju ni gått igenom det här och blivit utgivare av svensk e-legitimation. Men det kan ju vara andra kommuner som tycker att det är jobbigt att bli utgivare. Och jag tänker att vi använder Huddinge, så om vi kan låna dem. Och skulle det vara okej att erbjuda tjänster till andra kommuner? Vi har haft en liten diskussion bland några av Stockholms kommunerna kring detta, så det har funnits något visst intresse, men det är ingenting som vi har materialiserat ännu då, va? Och det som jag ser som den största utmaningen i det ligger väl naturligtvis att få till utgivningsplatser då, för att jag tror inte att man kan begära att personalen ska förflytta sig allt för långa sträckor för att hämta upp sina kort. Men det är klart att om man kunde etablera fler utgivningsplatser, så skulle man ju kunna ha ett och samma system för det här. Det kan jag tänka mig. Men vi har inte borrat i den frågan djupare. Men jag skulle däremot kunna tänka mig att om det är flera kommuner som redan har ett etablerat samarbete kring IT-relaterade frågor, att det skulle kunna vara en möjlighet att foga in en utgivningsfunktion.